Sådär, mina damer och herrar. Nu är det dags för Stockholm Lives Rap Battle. Vi tar in den första rapparen. Han kommer här och heter Hassan från Haninge. Abor, vad händer? Jag är grym, jag är cool. Låt mig inte ta fram min pistol. Perfekt, och för att det ska kunna bli ett rap battle så måste Hassan ha en motståndare. Han kommer här och heter Nisse. Hörru killen län, det är jag som är Sveriges Eminem. Sluta snacka, jag kommer från den där Nacka, hej. Okej. Just det. Och nu måste vi ha ett bra beat så att vi kommer igång. Cute, kan du ge oss ett bra beat? Perfekt. Nisse från Nacka, du börjar, bitch. Du tror att du är tuff, men du är en jävla bluff. Jag spöar dig i allt, till och med Fia med knuff, hej. Snacka inte som en mig, jag örfilar dig som en tjej. När jag ser dig jag tänker, abo han är gay. Du kallar mig för bög, men jag såg det var du som sög. Jag satte på din tjej när hon sa du inte dög. Var inte kaxig, du har inte råd att åka taxi. Hemma har jag en låda med sax i, bitch. Du är fett. Jag har fett med deg. Det är du som är seg. Jag kan visa dig mitt falskt leg. Jag har ett kneg. Du är vit, du är skit. Kom inte hit. Du är blå som få. Jag är två, du kan gå. Ett och två. Okej. Det räcker. Nu är ni i publiken som ska avgöra vem har varit bäst. Tycker ni att Hassan har varit bäst? Applådera nu! Okej. Ni som tycker att Nisse har varit bäst, applådera nu! Vi har en vinnare! Nisse!